Hej och välkomna ut till Djurgården. Idag blir det strömmingsburgare. Härlig strömming som finns 5 minuter utanför i vattnet. Och till det behöver vi vitt bröd, saltpeppar, pepparrot, rödlök, gurka, vitkål, dijonsenap, strömming, crème fraîche, ströbröd och lite smör. Vi börjar med att marinera strömmingen. Lite senap. Kladdar vi runt lite grann för det här stå och dra till sig. Vi ska göra en vitkålskoslo som är med pepparrot som passar jättebra till strömmingen. Och då strimlar vi den jättefint. Vitkålen, crème fraîche. Så, sen blandar vi det här. Sen ska vi givetvis ha i pepparroten som vi grovriver. Så, par matskedar, salt och peppar. Ställer vi den åt sidan. Tar vi gurkan som vi skär på längden. Så tunna skivor som möjligt. Så, sen lägger vi ut gurkan. Och gör vår egen snabb saltgurka. Bara salt på. Inga konstigheter. Och den ligger att dra till sig. Skivar vi rödlöken. Lökringar. Så. Nu ska vi kantskära det vita formbrödet. Det ersätter vi hamburgerbrödet med. Så, då är vi förberedda och det är dags att panera strömmingen i lite ströbröd som vi har här. Då tar vi varje strömming. Och vänder den i ströbrödet. Kladdigt och fint. Panerat och klart. Liten klick smör. Vi väntar tills vi får rätt värme. Då har vi lagom temperatur. Cirka 2 minuter på varje sida. Det viktiga saltet. Och peppar. Det är dags att vända. Så, då lägger vi upp strömmingen. Vi steker formbrödet. Då vänder vi de förhoppningsvis gyllenbruna toasterna. Det hade vi tur med. Så, nu är det dags att montera ihop vår strömmingsburgare. Då tar vi givetvis en brödskiva längst under. Strömmingen. Coleslawen med pepparrot. Så. Den saltade gurkan. Ordentligt med rödlök. Sist men inte minst, toasten på toppen. Hamburgare får man trava på höjden. En strömmingshamburgare med härliga svenska smaker med rödlök, pepparrot. Det här tillhör en av mina favoriter när det börjar bli vår och sommar. Smaklig måltid och lycka till. Hej då!